När jag tänker på begreppet vaka, om jag då tar bort de ögonblickliga referenserna som handlar om nyårsvaka och kanske valvaka och så, så är vaka för mig en natt utan sömn. Det jag ser framför mig är en vaka som är omgärdad av omsorg. Kanske att man vakar vid sitt lilla barns säng. Barnet är brännhet av feber och kanske drömmer oroligt. Eller att man sitter vid sin mammas eller pappas sjukhussäng och väntar ut det sista andetaget och kanske baddar pannan lite grann. Att vaka över någon som står en nära eller finns en liten bit ifrån är någonting man gör utan att känna efter om man orkar eller vill, utan man bara gör det. Och det finns något oerhört vackert i det, tycker jag. Men att vaka i världens natt, det är någonting annat. Där känner i alla fall jag att jag skulle behöva hjälp. För även om det periodvis kan kännas som att hela världen ligger på mina axlar, så är det ju inte så. Det är inte rimligt. Jag kan ju inte det. Eller? Någon ska vaka i världens natt. Någon ska tro i mörkret. Någon ska vara det svagas bror. Orden berättar för mig om en Gud som vill finnas där i natten, i mörkret, tillsammans med eller ibland istället för oss. För att vi inte kan. För att vi inte orkar. Men detta vackra faktum att vi kan vila i Guds omsorg under livets tyngsta slag fråntar oss inte ansvaret att finnas där för varandra och oss själva. Att förkroppsliga kärleksbudskapet till dem vi möter i våra liv så som de ser ut. Att strida för andras rätt. Att bära en annans nöd. Att visa mildhet. Det är ett samarbete oss emellan. Det vackraste av samarbeten mellan Gud och människan. Där Gud står för kraften och jag för viljan. Så kanske ändå att jag med lite eftertanke och hjälp skulle kunna säga: jag vill vaka i världens natt. Jag vill tro i mörkret. Jag vill vara det svagas bror. Gud, låt din vilja ske på vår jord.